Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. I handelshuset Fjädern på Våxnäs i Karlstad finns Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fittings lokaler. Här kan ni skräddarsy er golfutrustning med professionell precision så att ni kommer att kunna spela både bättre och roligare golf. Glimt Sport besökte nyligen Alexander och Peter som driver verksamheterna. Vi har ju en verksamhet här som jobbar främst inom golfindustrin då, mot klubbmakeri, skräddarsydda klubbor. Vi driver Custom Golf Scandinavia som är distributör över Skandinavien egentligen för sådana här produkter, eftermarknadsprodukter, skaft, grepp, klubbhuvuden till just klubbmakare. Personer som tycker det är kul att mecka hemma men också professionella klubbmakare som bygger till torspelare eller amatörer. Så det är det vi gör dagligen. Här lokalt så har vi också en verksamhet som heter Karlstad Club Fitting. Där bygger jag klubbor anpassade till dig som golfare. Då. Och kommer du till mig så brukar jag jämföra det ungefär som att du kommer till en skräddare som syr en kostym. Jag bygger klubban anpassad just för dig utefter dina förutsättningar helt enkelt. Golfen, det är mycket golf har varit de senaste åren här och det är klart att en del vill ju bli av med en slice kanske som gör dem sömnlösa eller någonting. Ja, det är ju, golfen har ju boomat verkligen nu, framförallt nu under covid. Det är ju jättekul för våran del att golfen får sån uppmärksamhet. Och det har ju verkligen varit så att de flesta som har haft golfklubbor på hyllan kanske plockar fram dem nu. Ser en möjlighet till att ja, men jag kanske vill göra någonting med dem. Och kommer man till oss så kan man göra en quick check, se hur ser det ut, vad kan du göra för att hjälpa mig och så vidare. Slicen är ju väldigt vanlig som du nämner, det är ju någonting som de flesta golfare har problem med. Du har varit med länge i den här golfbranschen, det händer mycket hela tiden. Jajamän, jag har egentligen börjat göra som golfcaddy åt Robert Karlsson. Och skulle köra några månader och sen var det totalt 3,5 år där. Vad säger du om utvecklingen som har varit här framförallt de senaste åren då? Vi ser bara positivt på det eftersom det är, vi får fram våran kunskap och jag tror att vi lyfter hela golfen med att ha det här stället. Då. Och det kommer ju olika produkter från olika delar av världen till er. Oh ja, vi har allt från Taiwan till USA kan man säga. Det är mycket statistik här på duken. Berätta lite grann vad det innebär och vad man ser. Ja, det här är ju våran swingstudio här som vi kollar på våra golfare. Hur de svingar, vad de har för swingkaraktäristik, vad som händer. Det slaget som jag slog här nu så fick man upp mycket data som ni ser på skärmen där. Jag har en skärm bakom mig som jag ser bollträff. Väldigt mycket som jag kollar på det är ju hur man optimerar en golfsving i som jag brukar kalla performancefaktorer. Och det är att kolla på spintal, hur högt du slår, hur långt du slår naturligtvis. Carry är väldigt intressant för många. Hur långt bollen flyger alltså. Hur långt bollen flyger, exakt. Och det är egentligen det enda som betyder någonting för ditt golfande. Yttre omständigheter som vind, luftfuktighet naturligtvis, men hur mjuk banan är, hur hård den är, det blir totallängden påverkad av. Men carry, alltså flykten, är det som vi kan optimera. Höjden som jag sa, slår du lågt eller högt, det är jätteviktigt för att få bättre performance i ditt golfspel. Mm. Och svingen säger du, men själva bollträffen, hur bollen träffar bladet, är ju... Det är ju en viktig faktor. Och om man då till exempel har problem med att sprida på bladet, ja, men då kan det vara så att man inte hittar tempo i svingen. Klubban kan vara för tung eller för lätt. Och när vi bygger klubbor så anpassar vi det till att det ska bli så skräddarsytt för dig som möjligt. Och då kommer bollträffen väldigt mycket enklare. Idag så har ju du ett golfset där du har 17, eller ursäkta, idag så har ju du ett golfset där du har 14 olika motstånd i dina klubbor. Och när jag bygger klubbor så ser jag till att du åtminstone har bara 3 olika motstånd. Det gör att kroppen blir mycket mer effektiv i sin sving
du blir mycket lättare, muskelminnet kommer ihåg hur du svingar klubban och så vidare. Och det är en process som vi gör här inne. Då kollar vi på just den här datan som vi såg där. Svinghastighet, attackvinkel, livevinkel är också intressant för att se hur man justerar bollträffen på klubbytan faktiskt. Jag tar en klubba och visar lion. Vart man pratar om lion? Har man en wedge här till exempel. Livevinkeln är ju där när du träffar bollen. Hur tån eller härden interagerar. Och om du har det lite för upright eller för flat påverkar ofta vart du träffar bollen. Det påverkar också riktningen för hur bollen startar. Så om du har en, om du har toe down som det heter, att du träffar så, då kommer din boll starta åt höger. Och det är ju ett fysiskt problem som du har med klubban då. Då kan jag bocka rätt den så den kommer mer flat då i det här läget. Så att du slår bollen rakare bara av det. Mm. En högerspelare som där klubban är där och bollen går till vänster, en hook eller drå till exempel, och på andra sidan då så kan det bli en slice eller fade, och då, hur korrigerar man det? Ja, det första som är väldigt viktigt att poängtera egentligen när det kommer till shot shape, det är ju att varje golfare har en unik golfsving och har en shot shape som är deras grundsving. Shot shape. Det är alltså om du har en naturlig fade eller naturlig drå. En drå är ju en boll som skruvar sig åt vänster för en högerspelare, och en fade skruvar sig åt höger. Och väldigt många kollar ju på vilket shot shape de ska ha eller bör ha. Där vi kollar istället på att du har en naturlig shot shape och vi ska jobba och få den så bra och effektiv som möjligt. Sen kan vilken golfare oavsett handicap egentligen använda sig av de verktygen man får av sin golftränare för att skruva runt ett trä eller över en buske i alla fall. Så att det finns ju många sätt att se på golfslaget, men du har ju både svingen och klubban måste harmonisera med varandra. Och det här med att man kanske vill ha lite mer längd till exempel, går det att göra någonting där? Absolut, och där är ju någonting så en nyckel för att få bra bollflykt. Det är ju tre parametrar. Det är bollhastighet, det är spin och det är launch angle, alltså hur bollen flyger ifrån bladet. Och spinnen är jätteviktig att få optimerad. Idag så finns det väldigt många moderna klubbor som har lite strångloft, att de har lite mindre loft då på klubban, vilket gör att du slår lite flackare och med mindre spin. Då får du den här bollbanan som är ganska flack och så rullar det ganska långt. Om vi får tillbaka spinnen, får upp bollbanan lite högre, då kommer du inte rulla lika långt och du kommer kunna då träffa pinnen istället för att rulla av green. Då har du ju nästa steg sen. Vad ska du göra nu? Hur gör du när du ska ändra på klubborna? Men det ska vi titta på alldeles snart. Det ska vi göra. Då pratar vi om svingvikt här. Berätta lite om den. Vad som är viktigt. Svingvikt det är ju ett äldre mått egentligen på hur man mäter känslan i klubban. Nu i modern tid så har man ju insett att svingvikt är inte lika med känsla längre. Utan det är ju ett statiskt mått. Här ser vi en svingviktsvåg till exempel. Där mäter man alltså svingvikten på en svingviktsvåg från greppända till klubbhuvud. Det är ett statiskt mått. Och jag skulle kunna lägga en telefonstolpe på här och få samma svingviktsförhållande. Men då förstår du att känslan i klubban blir inte lika, för den blir väldigt tung. Idag så använder vi en maskin som heter MOI. Och det står alltså för Moment of Inertia. Det är tröghetsmoment. Bygger man klubbor med tröghetsmoment, då kommer alla klubbor ha samma motstånd. Nu är det lite tekniskt, lite djupgående här. Men alla klubbor kommer ha samma motstånd och kännas likadant i svingen. Så bygger vi alla våra klubbor idag. Det är ett hantverk. Det är ett hantverk och det är precision. Det handlar om 0,5 gram hit och dit i klubbhuvudet. Så det är väldigt, väldigt hög precision på det. Men om du köper en kille som köper ett set och så tittar han i vägen en järnsjua till exempel. Och det ska vara en viss loft på den. Är det alltid vad de säger att det är från början eller hur? Jag skulle ljuga om jag säger att det är så. Tyvärr så är det ganska höga toleranser. Och man bör kontrollera sin loft och lie på alla sina klubbor inför varje säsong. Idag när man får ett set köpt på hyllan då, så kan det skilja sig ganska mycket mellan dem. Så man kan komma in till oss, man kan gå till sin golfshop eller golfpro och be om att få mäta upp de här klubborna. Vi använder maskiner för att mäta då, som är extremt precisionsrika. Då får man ju exakt loft, exakt lie. Och om du har det, om du mäter på en klubba, att den stämmer, det är ju bra. Men det ska ju harmonisera med alla klubbor.
Så då kan man komma in och göra en loft-life-justering för att få den att matcha. Då. Enkelt kan man säga att normalt sett ska det kanske skilja 10 meter mellan varje klubba, men det kanske skiljer 13 mellan två kanske. Ja, och har man den gappingen då, som det heter, avståndet mellan klubborna, så kan vi hjälpa till att bryta ner en grad i loft eller öka eller minska loften till exempel för att skapa den, det gapet som man då behöver istället. Och det där, som sagt, det bör man göra inför varje säsong så att man är redo för att attackera pinnarna då istället. Mm. Då är det en radda med klubbor som står mot väggen där också, det är hela sättet och då går det klubba för klubba. Ja, i våra byggen så är vi ju väldigt noggranna med att alla komponenter håller det som det ska. Så toleranserna hos oss är ju väldigt, väldigt små då. Det blir ju otroligt viktigt att varje klubba är byggd så bra som möjligt för att den ska passa i ditt sätt. Som jag sa, ett hyllsätt kan oftast vara så att från pitch till järn 5 så kan det skilja så mycket som upp till 2 svingvikter då, om vi pratar svingvikt. Och det är vad blir det i meter då? Ja, det kan påverka så mycket som 20-30 meter tyvärr. Det är extremt mycket. Och med dagens moderna klubbor som är att man vill slå längre hela tiden, så är det ofta så att man slår lite för långt ibland. Och då får man ju tappa med precision i det också. Så det vi jobbar med, det är framförallt att ha precision i dina gap, alltså gapet emellan pitchen till 9, 9 till 8, 8 till 7. Att du har dina 10 meter däremellan. Med bra bollflykt, med bra spin, så att du kan vara mycket säkrare på banan. Det är ju viktigt att ha ett självförtroende när man är ute och spelar i Sverige med golfen. Och det här ska hjälpa folk att känna att nu har jag gjort hemläxan lite kanske. Eller? Visst är det väl så. Golf spelas väl, det är väl tre delar i golfen. Det är väl både material, svingen alltså, som man tränar upp. Men sen sitter det ju mycket i skallen naturligtvis. Och när man vet att man har en klubba som är byggd skräddarsydd efter dig, då kan ju vi ta bort den faktorn i alla fall. Du är ganska säker när du står över slaget och vet att den här klubban kommer prestera efter mina förutsättningar, efter min förmåga att slå slaget. Men sen sätter du ihop skaft med huvuden också här och hur tänker du? Det går att sätta ihop vilket skaft som helst med vilket huvud som helst? I stort sett ja. Det finns lite olika varianter, men vi har ju verktyg och vi har kompetens som gör att vi skulle kunna montera ihop i stort sett vad som helst. Man får förhålla sig lite, men det finns inga begränsningar i den här branschen. Ett skaft är ett skaft. Och det som inte många vet, det är att ett skaft kommer oftast i rålängd, 42 tum. Men så långa är ju inte klubborna i golfsättet, så jag kapar ju de skaften för att de ska prestera i en pitch, i en järnåtta eller en järnfemma. Mm, ni vill göra golfen lite roligare? Vi vill verkligen göra golfen roligare. Det är ett signum jag och Peter verkligen står efter, att golf ska vara kul. Och om man har material som är anpassat för sig, så kommer det bli väldigt mycket roligare. Peter, ni distribuerar ju runt här. Sverige, ska nog berätta lite om vart ni skickar och vad ni har hand om för de märken? Ja. Bland klubbmakare och sånt så har vi ju då, vi har ju topp 10 i Sverige och topp nummer 1 i Danmark som vi levererar till. De varumärkena vi är distributörer för är ju Vega, Shimada, Iomic Grepp, Autoflex, Wish & Golf. Det höjer nivån med det här. Lite. Ja, det är ju, man kan säga att det är... Det är top notch, på alla fall 4 av de märkena. Orca Golf har vi också. Materialet är viktigt? Materialet är viktigt, leveranserna är viktigt, att vi får sakerna när vi vill ha det och så vidare. Så vi kan skicka ut det till våra kunder. Det är lite klubbhuven här och sen så har du någon klubba här som han ser ju fräscht ut, det är lite mycket färg på den, men den där är lite exklusiv, den var lite speciell. Ja, vi har ju en produkt som vi är fascinerade över, som jobbar med det här. Vi är otroligt imponerade över att det finns ett skaft som faktiskt gör så stor skillnad som det gör. Jag vill inte låta för säljig i det här, för det är inte det jag vill. Det här är ett skaft som är väldigt lätt. Det är unikt för att det är väldigt mjukt och styvt. På samma gång? Det går nästan inte ihop. I golfen så vet ju golfare att ett mjukt skaft kan du svinga hårt och snabbt. Du får hög klubbhastighet. Men du har alltid haft problem med att du sprider lite höger vänster med sådana skaft. Autoflex,
har lyckats med någonting som ingen annan tidigare har gjort. Det är att det är väldigt mjukt. Du får hög klubbhastighet, men du får en minskad spridning. De har alltså lyckats att styva till den när du laddar skaftet så att det blir att club face, alltså klubbhuvudet, kommer tillbaka bra mot bollen. Därför är det här väldigt unikt. Vi har jobbat med det nu i nästan ett halvår ungefär sedan vi tog hem produkten. Och vi ser otroliga framsteg som golfare har när de testar det här. Jag är förvånad över det. Det måste jag faktiskt säga. Det här är lite grann av golfens Formel 1, vad ska jag säga, high tech. Berätta lite. Det är inte så lätt att få tag i det här skaftet. Det är koreanskt där. Och de säger ju själva, det står till och med här, Korean Hidden Technology. De vill inte utge vad det är de har gjort med skaftet. Så ja, det är lite där. Det är golfens Formel 1 här. Vi har ett skaft som faktiskt gör väldigt stor skillnad för alla typer av golfare. Oavsett om du slår 250 meter med drivern eller om du slår 150 meter med drivern, så kan man få till en ökning i längd. Jag hade och jag har haft golfare som kommer hit och jag ljuger inte när jag säger att de slår 15 meter längre med mindre spridning med det här. Det är fascinerande. Och som klubbmakare så har inte jag sett någon sån produkt tidigare. Det är väldigt få som har gjort. Utvecklingen stannar inte. Nej, och det är väl positivt. Det gillar jag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.